Tja, det är jag som är Keo. Ni vet när man har en riktigt, riktigt dålig dag. Vädret suger, du snor lilltån i kanten, ditt prov går jättedåligt och din toalett exploderar. Känner ni igen det? Händer alla. Vi kan ta allting från hela början. Så igår hade jag en skitdålig dag. Och allt jag längtade efter var att bara få komma hem och baka lite kladdkaka. Min dag kunde inte bli värre. Och jag tänkte, det värsta som kan hända mig nu är att jag inte har socker till kladdkakan. Och då bryter jag ihop. Och så kommer jag in, ska precis öppna ytterdörren. Och upptäcker att jag står i en liten, liten vattenpöl. Först så reagerar jag inte. Jag tänker, ja men det är väl någon kotte som har råkat hälla ut sin vattenflaska framför våran dörr. Men icke. Jag möts av ett brunt hav. Och jag förstår fortfarande ingenting. Jag tycker att det luktar lite konstigt. Men jag förstår inte var det kommer ifrån. Och först och främst av allt förstår jag inte varför vattnet är brunt. Så jag kommer in där, går runt med mina överblöta skor i alla rum och plötsligt så ser jag det. Våran toalett har alltså haft, för att underdriva, en översvämning eller som alla var överens om, snarare en explosion. Det var överallt. Ja, det var alltså så här mycket vatten. Vänta, ser ni min mammas pilatesmatta och boll? De flyter på vattnet. Jag skulle alltså kunna ha ett poolparty om jag så önskade. Och förresten, Hampus brukar störa sig väldigt mycket på mig för att jag har en ganska dålig vana att ta av mina strumpor medan vi kollar på film och bara slänga dem på golvet och låta dem ligga där. Så vad tror ni inte jag såg? Fyra par strumpor som flöt omkring i vardagsrummet. Kul! Jag har lärt mig läxa nu. Jag fattar. I alla fall, jag får panik. Jag springer ner och jag har turen att se en man som jobbar som rörmokare i vårt hus och berättar om händelsen. Han säger då att det inte är någon fara för att det är lägenheten ovanför oss som har råkat sätta en propp i systemet. Och det är tydligen därför som vi har drabbats. Och det känns faktiskt skönt, för jag vill inte klassas som den familjen som tycks bajsa väldigt mycket. På väg hem till oss så berättar rörmokaren hur den andra familjen har haft en liten bubblande toalett och att det har råkat rinna lite över kanten. Kanten? Ursäkta, jag tror det har rinnit över lite mer än bara kanten för våran del. Och jag tror att rörmokaren blev mer chockad än mig när han kom in. För att på min desperata fras, tror du att det går att lösa? Svarade han. Jävlar, vette fan alltså. Ja, det är det värsta jag varit med om. Kändes lugnande. Så ja, nu är det massa folk här dygnet runt. Som bryter upp väggar och golv. Fastighetsskötan föreslog att vi borde ta oss in på hotell ett litet tag. För det känns som industriområde hemma hos oss just nu. Och med ett litet tag menade han en månad eller så. Ja, så nu sitter jag här. Luktar bajs. Och är fortfarande sugen på kladdkakan jag aldrig fick baka. Är ni med på en Big Bang?